Här står jag med min nya cykel, en Intersport 26 tums herrcykel från 1970-talet i originalskick. Det finns lite märken här och var och lite så kallad patina på styret. Vi börjar säga rost också. Men i alla fall så har vi handbroms. Här. Och så är det ju också fotbroms på cykeln. Man kan bromsa både med fotbromsen och handbromsen. Ringklocka. Och här har vi växelreglaget. Torpedo drygang. Alltså treväxlad cykel med så kallad navväxel som var vanligt förr i tiden på 70-talet. Alltså den här lilla kedjan som går in i navet här bak. Det är viktigt att man smörjer kedjan här så att det inte rostar fast. Då kan det bli svårt att renovera. Jag lägger in trean där. Jag ska alltid se att kedjan går att röra. Smörja upp alltså. Det här är då blocklås. Och belysningen fungerar. Det är med dynamo. En gammal dynamo. Som trycker här så. Ska vi se här. Lite trögen här. Nu ligger den emot. Mot däcket dynamon. Och så är det förstås fullt lagligt för mörkerkörning. Den här cykeln har reflex fram, reflex både fram och bak hjulet. Och här är också en reflex som är monterad i pakethållaren. Kraftig pakethållare, rejäl. Och så är det då baklyse här. Sadeln. Den är rätt hård, den här sadeln. Alltså, cykeln är väldigt fint skick för sin ålder. Välbevarad. Och det här är stödet. Och det blåser ute idag. Jag tänkte demonstrera växelreglaget. Nu har treans växel i. Klicka här. Nu gick tvåan i. Och så ska vi lägga in ettan i uppförsbacken här. Växlar helt okej. Och sen så har vi också ett litet markering här. Och det är friläget. Nu har jag friläget.